Hej. Ja, jag tog inte bort det då, men när man satt i. Men nu är det stenna så. Man kom hem så måste. Men annars kan man ju ta med lite. Ja. Melitta. Jaha. När man gör kaffe. Melitta, vet. Spännande. Kaffefilter. Melitta. Så här ser det ut. Man häller kaffe när man brygger kaffe. Kaffefilter! Vilken planet kommer ifrån? Kaffefilter! Har vi aliens här inne? Melitta kallas. Melitta kallas. Märket är Melitta. Om du bryter upp så stryker du på det på stearinen.